henter sengetøy fra leiligheten utenfor Stockholm. Sengetøy fra leiligheten utenfor Stockholm. Dette mannen som først ble dømt, men senere frikjent for mordet på Olof Palme. Han en kjent voldsmann, har sittet halve livet i fengsel, drikker og bruker amfetamin. Et øyeblikk. Da vi møter ham det dagen derpå. Barberingen har gått dårlig den dagen. Drepte du Olof Palme? Nei, jeg klarte han tydelig. Hva skal jeg gjøre det? Hvem tror du gjorde det? Jeg vet ikke, men... Tror du det var en konspirasjon eller en... Det var jo et proffsmord, det er klart. Åklagaren gjorde gällande att det var ett amatörmässigt mord. Det är väl ingen amatör, det är ju maffian, bam! Tingsrätten trodde ju på Lisbeth Palme. Ja. Vad syns du själv om Lisbeth Palme? Hon pekte dig ut. Ja, 36 gånger. Nej, jag vet inte, jag sa det. Om det är okej det du tror på, om du tror på det du säger, så att det händer under rätt gången. Så du Palmemordet och att det du var misstänkt... Har du ødelagt kontakten med din familie? Nei, men det var jo på vei god. Nei, ødelagt. Hva skal de tro? Jeg har 2 systrar. Hva skal de tro? Jeg får jo bare hoppas at de innerst inne vet at de ikke har en mördare til bror. Men det sa jeg til polisen. Första dagen, första minuterna i förhören, så sa jeg at varning hörs jag. Blanda inte in mina systrar, för helvete. Man har i alla fall hållit mellan 9 och 10 000 förhör. Och de är inte hörda överhuvudtaget. Är du fåfänglig? Fåfängt? Nej, jag har inte tid med det. Tror du att man kan skjula att man har begått ett mord? Nej, det tror jag inte. Jag kan inte tänka mig det. Det ska man vara... Nej, det tror jag inte. Tror du mördaren? Någon gång blir funnet? Nej, vad skulle det inte ingenting som tyder på det nu idag eller dagens läge. Det är ingenting som tyder på det. Tyvärr. Men det gör inte Palme mer levande för det. Nej. Det kommer det. Går du någon gång förbi mordplatsen? Va? Går du någon gång förbi mordplatsen på Sveavägen? Ja, det händer ju ibland. Det händer ju då och då. Det är inte så ofta. Vad tänker du då? Jag tänker ingenting. Det är kärnbord.